Nu ska vi se. Vad säger vi nu? Tempo. Det är någon slags, vad var det vi sa? Då vi repar den här låten så att den här ska spelas ungefär som You can dance, every dance with the guy who gave you the eye. Ja. Okej, då vet vi. Fast vår värld fylls med ständigt nya prylar. Det var framtid rätt dyst, det kan man förstå. Men mäktiga män, de bedyrar att utvecklingen rår vi inte på. Och det stora problemet är skatten, för tillväxten ska rädda vår natur. Och livets behov av luft och vatten är ett påhitt av någon motsträvig gud. Fast om alla hjälper till att producera, och den köper alla allt som alla gjort, och sen skyndar vi oss att konsumera och förvandla alla ting till lort. Vad händer då med det vi verkligen behöver? Och vart ska vi rymma all den skiten? Det löser sig för det blir klöver, säger de som skor sig på profiten. Men då tror man att det är på samma sätt som i sagorna, där det fanns en trevlig gris som man åt upp till kvällens huvudrätt, fast den lever nästa dag på samma vis. För om vi alla ska leva av den kakan som vi gör, de växer på vår jord. Vad händer då den inte går att smaka? Gör vi inte då ett långsamt mod? Fast om alla hjälper till att producera, och sen köper alla allt som alla gjort, och sen skyndar vi oss att konsumera och förvandla alla ting till lort. Vad händer då med det vi verkligen behöver? Och var ska vi rymma all den skiten? Det löser sig, det blir klöver, säger de som skor sig på profiten. Men om alla hjälper till att producera, och sen köper alla allt som man har gjort, och så skyndar man sig att konsumera och förvandla alla ting till lort, så undrar jag, vad händer då med livet? För går det sedan att skörda eller så? Och efter oss blir det nog skrivet om vi handlar jorden som att det fanns vår.